välkomna till GTA! GTA är spelet, vi är Dual Gaming. Vi ska hämta hacking device. Du bara försvann där. Ja, jag TP. Ja, TP. Kan jag få TP? Jag ska... Just det, det var länge sedan. Jag ska returna mitt vehicle och plocka fram den igen. Så. Server farm är inte där borta vi flyger pinsnurrorna. Nej, det här är vid vattnet ungefär. Och den här är pissenkel. Det enda vi behöver göra först nu, det är att döda en snubbe och hämta hans passerkort. Ja, just det. Just det. Sen ska vi in i deras hus där och vi ska liksom smyga förbi alla servrar och så. Ah, den ja, men är inte den där uppe? Nej, jag tror inte det. Står han alltid här? Med... Jag tror fan det. Här är han va, eller? Ja, här nere, där. Och han är ensam, jag hugger han i magen. Jaha, det där var poliser. Za! Men kan han dö? Alltså min kniv är så slö nu för tiden. De andra står bara och dricker kaffe här. Nu letar jag igenom han. Ja, leta hans kropp. Ja, leta hans kropp. Perfekt, svenska. Jag hittar hans kropp här i busken. Ja, sweet. Du har gömt den rätt bra där. Ja, den ligger skitbra där. Ja. Ingen vet att den är där. Lose the caps. Heroic. Nu ska vi dra till Noose, för jag har inte polisen på mig. Det har ju du som sköt. Ja, exakt. Jag sprängde ju ett par snubbar där. Jag hade det bra. Jag kunde ju bara hugga han i magen och sen ta hans kort, liksom. Ja, vi swinebray. Ja, då losar vi dem då lite snabbt. Här kan jag, hinner jag ringa Lester, tror jag. Ja, du hinner ringa Lester. Let's see. Creepy Uncle Lester. Alltså, äcklig. Jag får inte ringa Lester. Okej. Keep in touch. Är det för att han styr upp halsen, kanske? Men, ja, kanske. Du kanske inte har så mycket på dig. He's gone. Jag tänkte på fel ställe, men det här är jättebra! Här ska vi in! Jättebra ställe och så! Jag väntar på dig så kan vi smyga tillsammans. Ja, det är den när vi ska ner på undervåningen där och Ja, vi ska in bland serverfarmarna och vi ska typ undvika kameror och gubbarna. Och den är svinenkel. Är det kameror här? Det är kameror och gubbar. Nu öppnas grinden. Dragon the Court. Ja, de första stealth-kläderna. Ja, exakt. Du är så jävla osynlig. Ingen kommer att se mig här. Så spring inte när du är där nere. Ska man inte springa? Din cirkel blir ju större när du springer. Ah. Det bästa är ifall du smyger och springer. Sen ska vi ta fram mobilen och titta efter signalen. Just fasen. Smyger och springer. Och den var jävligt... Den är ju precis här. Ja, vad fort den gick upp. Ja, den är... Är den här? Vart fan är den här inne då? Nej, vart fan är den? Fel håll, däråt. Det var en kamera. Akta kamera där bara. Ja. Nej men fan, vart är den? Den är ju här, men... Jag står ju i princip på den enligt det här. Ja. Är den här inne? Hallå? Ah, sväng. Men... Nu går mäta ner igen. Oj. Nej! Det blir ju sedd. Ja. Men vart är den någonstans? Så här svårt brukar du aldrig vara att hitta den. Nej, kanske det inte så här. Den syns, men ändå inte. Nu först. Du hittar den. I got it. Jag har hittat du den. Jag hittar den! Jag kutar ut. Ja. Kutar du, gubbe? Kuta! Jag kutar! Jag kutar så mycket jag kan! Hej då! Fyra på politi? Ja. Fast det är ingen match när man har oppressor. Du bara gittar ifrån. Ja. Flyger också man jätteupp. Flyger så högt upp man kan. Ja, exactly. Medactly. Fast fan, helikopterna kommer i fatten ändå ibland. De ska inte hinna i fatt, vad jag vet. Nej, men de kan spåna typ framför den här uppe. Ja, jo, det kan de göra förstås.
Jag provar lingel. Sån här heist prep. What do you need exactly? Okay then. Då ringa. Wow. Nej. Kan vi ringa när vi inte är CEO? Nej. Det finns ju ändå som kostar 15 000. Ja, det är cops turn a blind eye. Nej, det finns en ta bort. Det är så lätt att ta bort för hela CEO-gänget. Aha. Ja, nu spånar det faktiskt helikopter på mig här. Ja. Jag försöker titta på, om man tar en stor karta så kan man se bättre vart de är. Ja, precis. Nu vet de inte vart jag är i alla fall. Nej. Shit vad jag är högt upp. Snart ser jag hela stan nu. Ja. Ja, de är borta. Får bli fallskärm ner här sen. Det kan man göra, ja. Det går väldigt fort. Sprängs inte ens motorcykeln då? Nej, det brukar den inte göra. Jag tror den åker lite sakta ner. Hoppa ut här då. Ja. Nu ser jag i princip hela stan. Ja. Fast jag har fortfarande skärdarna efter mig. Nu! Aj! Jag slog i pungen i en stolpe och ramlade ner. Åh nej, hur gick det med stolpen? Det gick jättebra. Vad skönt. Den höll. Det andra gjorde inte det. Den höll inte. Nej. Ja, nu är det... Eller jag menar, den höll inte! Nej, precis. Det är trasig! Oj, oj, oj! Det är så ont! Wow! Snyggt. All right, då har vi dem. Ja, jag hann nog beställa... Nej, jag hann nog beställa motorcykeln innan den landade faktiskt. Vi tar en som är nära, vi tar patrol routes. Ja! Let's do it. It's piss ankle. Ankle? Do you know him? Yeah, My ankle Tom. Ankle Tom. Ah, just det, den ja. Men den vet jag ju vart den är. Den är väl alltid på samma ställe va? Nej, kan vara uppe vid observatoriet också. Jaha. För jag har Little fått den bakom starthuset har jag fått den. Ja, precis. Där och sen... det finns tre ställen tror jag. Ja, då är det tredje vi ska till nu då. Ja. The turd, ja. Ja, the turd. The poopy turd. Ja. Vi ser vad det här är för parking lot då. Ja. Vad det är dessa våra parking lot? Jaha, så vi spränger inte men vi kan skjuta ihjäl alla. Eller? Så... Aj, jag hoppar av! Fan! Skjuter mig! Jag hoppade av lite väl dumt här. Ja. Hej, assface! Åh, jäklar! Shit! Du skiter, eller? Aj, jag flög åt utan helskotta! Ja. De är så jävla många här. Nej, men fan! Nu blev jag påkörd av NPC också. Det går bra nu. Ah! Ramla ner från taket. Skjuten så jag flyger iväg och sen överkörd. Ja, det är GTA det. Ja, nu ska de få smaka bly. Mm. Lie. Nej, inte den du spränger bilen då. Jag skjuter inte på bilarna. Rädd. Jag ska skjuta på bilarna. It's no danger. It's no danger on the roof. Det är ingen fara på taket. Där! Då ska vi se vart den är då. Ah, hittade den. Där. Ja. Då måste man vänta på texten. Console vision on the radar show enemy line of sight. Sen efter den texten har försvunnit, då kan man öppna den där. Ja, och då står jag redan beredd här. Ja, fick jag till inte öppna innan texten har försvunnit. Det är sjukt. Vänta, vänta. Kan du ställa dig framför här? Kan jag? Jaha, okej. Okay, ja, absolut. Det har varit nice. Det är inte så att vi har polisen efter oss, men det är skitsamma. Jag ställer mig här. Ja. Hej, hej! Du är blodig i ansiktet. Här då. Centralester. Vad fin då. Du fick vara med på den bilden. Ja, då blev jag glad. Ja, han var åh, fick en selfie. Han får se mig i tight dyka direkt. Ja. Han bara, sitter som en korvsken. Ja. Kan du visa lite mer skinn, tack? Ja, lite mer korvskinn. Visa mig korvskinnet! Fan, så är det polisen igen. Ja, ja. Tre stjärnor.
Ja. Då sticker du på Maze Bayank. Mm. För det är coolt. Där har jag varit IRL. Uppe på Maze Bayank. Får man vara där? Ja, vi drog upp till 69. Nej, vi drog upp till 17:e våningen. 17:e. 70. 70:e. Alltså 70:e. Och så tittar vi ut över stan på natten. Det var jättefint. Rooney. Och sen åkte brorsan ner till 69:e våningen med en liten rutschkana. Han bara, en matta. 69. Ja. Det var världens töntigaste rutschkana, men rutschkana. Ja. Okej. Okay. Man åkte på en matta på en liten rutschkana. Det tog 5 sekunder. Ja. Det var skittöntigt. Det var lite weird. Ja. Waste of money, typ $8 tror jag kostar. Åka rutschkanan. Jajamän. Åh herregud. Men han ville så gärna göra det, så jag betalar för det. Ja, when in Rome. Ja. Vi hinner med en till. Ja, jag undrar om vi har någon till kort, jag tror inte det. Duggan är väl rätt snabb, det tar vi bara någon minut. Ja, 5 minuter kanske. Ja. Tar vi den då. Let's go. Så delar vi upp oss. Splitta skiten här. Ja, jag gittar lite norrstirr. Ja. Det brukar vara en bort på den här vägen. Tar, jag vet inte om de är på samma varje gång. Öst och väst kan man splitta sig på. Ja, jag åkte öst. Där. Ja, men då köttar vi här då. Ibland har jag märkt på den här, de som är längst ute i vattnet, de kan åka utanför kartan. Jaså? Om man tar för lång tid på sig. Ja. Det är ju skitdåligt. Då får man inte tag på dem, för att när man åker utanför kartan själv, då dör ens fordon. Ja. Exakt, och har man något sånt här flygfordon så åker det ner i pluret. Så det har jag varit med om. Då får man vara lite snabb då. Ja, så är det någon inne i stan? Ja, det var det fan. Boom! Nice. Boom! Jävla hypad. Vilken koll han har då. Exakt när den sprängs. Man boom! Ja. Han har ingen delay överhuvudtaget. Nej, det har han inte. Hur ser han? Nu är det ingen där. Han har ju övervakningskameror i hela stan, tror jag. Det finns en den där orbital cannon som har någon så här satellit den skjuter ifrån. Mm, precis. Det kostar 750 000 att skjuta med, va? Ja, per skott, ja. Ja. Ja, förutom första skottet, för det är gratis. Det var en båt som åkte upp på stranden, jävla idiot! Oj, fan, dumt det blev. Tänkte om man kanske kollar i den. Det kan jag göra, ja. Mm. Gud, vad saknar Red Alert när jag tänkte på sån här. Den heter väl Ion Cannon. Red kunde Alert? Skjuta ner med. Ja, för fan, fint spel det var. Det var länge sedan. Sen, jag och brorsan spelade ett spel som heter Renegade. Command & Conquer Renegade. Den var första person. Och sen var det två lag då. GDI mot Nod. Och sen hade man en bas och man skulle förstöra varandras baser. Och då beställde man in de här tanksen och sådär. Och olika, man kunde få flamethrower och sånt där. Mm. Så det var lite strategi om vilken man skulle ta först. För förstörde man deras harvesters, då fick de inte in några pengar, ser du. Jaha. Mm. Eller typ kraftverken och sånt där. Så kunde man bygga upp dem igen. Så det var riktigt coolt. Men det är mot bottar då, antar jag. Nej, det var typ 8-8 i lagen. Jaha. Det var skitcoolt. Det var som fan. På PC, eller? Ja. Okay. Och jag har längtat efter en uppföljare. Det ser ut att komma en spirituell uppföljare, men jag vet inte när det kommer. Spirituell? Ja, det heter det när det är typ originalgänget som gör det, fast det inte heter Command & Conquer Renegade. Aha. Det kom en remake i Unreal Motorn på det där. Mm-hmm. Men jag har inte vågat tanka ner det för att... Ja, jag vet inte vad som kan döljas i det där. Ja, du tänker ryska, så. Ryska hackers och skit. Det är ormar. Ja, men jag gillar inte att ladda ner spel. Jag gillar inte att ladda ner exe-filer. Ja, nej. Som inte... Alltså, jag litar på Steam. Ja, det får vi hoppas att man kan göra. Ja. Långt var det mellan de här. Det var ju skitlångt norrut. Ja, men det här fixar vi. Ja, för fan. Vi har 7 minuter kvar här. Vänta, vart är den här? Ja, det var en nöjdhet. Nej, det var inte alls. Det var en bil som var uppe i berg och åkte. Ja, men visst är de dumma huvudet nu? Det har varit 2 båtar som varit på stranden, till exempel. Ja, det var lite weirdo. Jag tror att AI:n är helt förstörd. Ja, för den här var inte ens nära vägen. Nej. Alltså, det är för enkelt med den här skiten.
Ja, det är väldigt enkelt. Tar du den... Jaha, den var på vägen här. Okej. Okay. Ja, jag tar den. Den helikoptern där. Ja. Ja. I take the other one. Yes! Yes! Plan. Yes! Och den här gör man för att ta bort fiendernas sköld. Alltså deras armor och vapen inne på kasinot. Mm, så de har sämre vapen och ingen armor. Så när vi skjuter ner de här grejerna, då försvagar vi deras försvar. Visst kan man ta typ bara en och så blir det lite bättre. Ja, det står ju uppe i vänstra hörnet. Så här, han har blivit försvarad eller försvagad. Ja, man behöver inte ta alla. Nej, jo. Alltså det är bäst om man tar alla. Ja, jag vet inte faktiskt. Men jag tror inte man måste, utan de blir lite försvagade för varje gång man skjuter den. Ja, man kan ta 9 av 10 till exempel. Det borde gå bra. Ja, exakt. Men vi tog 10 av 10 som alltid. Yes! Och det betyder att det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna dig en tumme upp. Och ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon!